Vattenkraften är Ragunda kommuns största exportvara. Härifrån kommer nästan 10% av Sveriges vattenkraft. Överallt i vattendrag som Indalsälven och Ammerån finns spår efter en ännu äldre verksamhet, flottningen. Träkistor, ledarmar och rännor byggdes en gång för att underlätta flottningen av timmer. Lämningarna bevarar minnet från tusentals människors hårda slit. Ännu idag har många egna minnen från flottningen. Men där finns också en hel generation som inte vet vad lämningarna representerar. Genom lämningarna kan vi berätta om både flottningens historia och hur livet såg ut för flottarna. Den stora flottningsepoken i Indalsälven var under 1800- och 1900-talen. Den stora tragedi som skapade Döda fallet år 1796 innebar att timmer från alla Indalsälvens tillrinningsområden, ända från västra Jämtland, kunde flottas ner till kusten. Där byggdes skepp av timret under 1800-talets första hälft. Timret behövde då ha mycket grova dimensioner och man valde därför ut endast de största träden. Så småningom började sågverk anläggas längs kusten och även längs Indalsälven. Och under 1870-talet var Sverige världens största exportör av sågat virke. Mot slutet av 1800-talet ökade produktionen av papper och med det flottades allt större mängder massaved. För pappersproduktion spelar trädens storlek mindre roll och man började därför avverka större ytor. Successivt genom århundradena växte därmed behovet av timmer och ved, vilket i sin tur ställde högre krav på flottningslederna. De naturliga vattendragen var fyllda med stenar och ibland var de för smala eller för slingriga, ibland för forsande och ibland för lugna. Därför behövde vattendragen byggas om och underhållas för att timret inte skulle fastna och bilda timmerbrötar. Dammar byggdes för att magasinera vatten som sen kunde ge skjuts åt timret där strömmarna var för grunda. Stenar sprängdes bort och flyttades så att timret inte hindrades. På ställen där vattenlederna inte dög byggdes timmerrännor på land för att komma förbi svåra passager. Som till exempel här, nedströms Krångede kraftverk. I älvarna leddes timret från att fastna på grund eller i vikar med hjälp av ledarmar av sten eller bommar av sammanlänkade bjälkar. På det här flygfotot som visar Stugun år 1960 syns hur bommar styr timret förbi hinder. Här i Indalsälven nära Näverede finns en ledarm som av någon anledning flyttats enstaka meter. Varför vet vi inte, men här syns det enorma arbetet som flottarna la ner för att förbättra flottningslederna. I Norrland sysselsattes varannan vuxen man av flottning i början av 1900-talet. Kvinnorna tog samtidigt hand om hem och barn eller arbetade som kokerskor i flottarbostäderna. Det tyngsta arbetet var på våren. Då kunde man utnyttja vårfloden för att få iväg så mycket timmer som möjligt. Det var också då risken för timmerbrötar var som störst. Alla behövde hjälpa till och ibland krävdes till och med dynamit för att få loss timret. Under vår och försommar var det inte ovanligt att man arbetade 12-18 timmar i sträck. Utmattning och trötthet ledde ofta till olyckor. Misslyckade brötsprängningar ledde till svåra kroppsskador och en ovan flottare kunde lätt drunkna i den forsande iskalla vårfloden. Olyckor med dödlig utgång inträffade varje år. Men både skogs- och sågverksarbetarna var ännu hårdare drabbade.
Mot slutet av 1960-talet tog sakta men säkert lastbilen över som metod att frakta timmer. Den var betydligt billigare och mindre tidskrävande och därför lades flottningen till slut ner. Kvar från tiden finns minnen, berättelser och landskapet som formats av flottarnas arbete. Lämningarna vittnar om verksamhetens omfattning och betydelse, och utan dessa kulturmiljöer kan flottningen lätt falla i glömska.